ta med mig bredden i den här utbildningen som är helt fantastisk. Du har ju både strategisk HR, du har ekonomibiten, du har arbetsmiljö och du har kommunikationen. Och det tillsammans ger dig en ovärderlig kunskap skulle jag säga som du kommer att användning för oavsett var du befinner dig stans och vilken roll du än har. Det är ovärderligt. Det absolut roligaste har varit att träffa alla andra HR-nördar i den här gruppen och att få ett bredare och större perspektiv på hur HR fungerar i olika branscher och på olika arbetsplatser. Möjligheten att få träffa människor som jobbar med samma saker, finnas i ett nätverk tillsammans med andra. Jag tar med mig att jag vet vad HR har för roll och hur vi bäst tar oss an den här rollen. Jag tar med mig hur jag kan stötta olika verksamheter och medarbetare som HR. Och jag tar med mig att jag vet vem jag är som HR. Allt ifrån personalekonomi till arbetsmiljö till kommunikation till strategiskt HR. Alla de teorierna och modellerna, deltagarna tar med sig dem och gör något praktiskt av det. Det finns en praktisk nytta av det vi pratar om.